fucking clown, kom tillbaka. Fucking clown. Det är som den där fittan vill ha folk på sig, så... Jag glömmer hela fucking stan innan jag spelar för det. Vad fan gör du? Ups. Jävligt onödigt tycker jag. Åh jävlar, usch! Han får ju panik när vi är sådär. Ta mig! Nu ska vi ta han. Nähä, han skulle ju kunna dö med ett skott med sin fuläckliga fittpistol. Och nu har de tagit min bil. Jobbigt! Ful bil du har. Nej! Nej, jag vill inte gå tillbaka! Sluta! Ja, vad gör du? Vad gör du? Inget. Ja, så du vill dö va? Så du vill dö! Oh damn! Tjena! Jävlar, det springer. Förlåt Kristoffer! Förlåt! Nej! Fan ska du va? Nej! Åh jävlar! Din bil är försäkrad. Nej, det är den inte! Klart den här. Fick Joker va? Hej! Ja. Hej då! Hej Kristoffer! Och där är nej! Oh, tåg! Tåg, måste jaga tåg! Hej då till Kristoffer! Tåg! Vad måste du då? Woo! Joker. Va? Jag säger Joker! Go crazy Joker. Crazy Joker, där. Tryck B. Va? Gata! Åh jävlar, min bil! Åh jävlar, fan jag tror fan... Vad gör du? Vad fan ni är? Hur fan staket? Min bil kan inte svänga. Däcket står över bil. Vadå? Minigun! Där, jag fick allt. Hallå! Aj! Vilken... Ja, tänker jag också. Va? Bilen åker ner. Whoops! Nej! Nej, vänta dig. Så! Jag är på tåget nu. Mimambo. Vad gör du? Nu är det backflip. Taktik! What the fuck? Åh jävlar! Du kom så på! Vad ska vi dö? Nej! Lägg av! Shit. Vad är med henne? Han får inte i huvudet. Ah, nej! Åh, skit, det är en bomb. Alltså varför tryckte hon? Seriöst? Försöker du någonting där? Varför nej? Det var bara några meter ifrån mig, vet du. Va? Nej. Den där flög precis bredvid mina ben, jävel. Nej.
Gjorde du inte? Hallå? Ja. Men dö Kristoffer! Sluta kasta granater din jävel. Nej! Det här är Mario! Nej! Holy shit! Du flög upp i luften, what the fuck? Ja. Jag Ups! tror inte jag kan det där vara ert. Hur fan kom du in dit? Jag öppnar dörren bara. What? Okej, kan ni säga till mig, vart är ni någonstans? Fågel. Ha! Ja! Ja! Jag kom upp! Med bilen! Okej, jag är i samma session som er. Du! Sönderhanden och gubben här. Och alltså, du är galen. Ja. Alltså, Fuck. Fuck, jag håller på att ramla ut. Jag ramlar ut. haha. Nej. Fan Vänta volta. på mig. Okej. Peace. The fuck? Är det en gubbe? Person. Nej då. Oh, smart! Va? Nej! Skämtar Jag du? tror inte du kommer lyckas. Nej, det kommer jag inte! Du kommer faila. Där är du. Hejdå! Ups. Ja. Hejdå. Nej, Woo! nej. Jag flög inte. Aj! Körde lastbilen nyss på dig? Ja. Vänta, får jag åka med dig? Hej då! Hoppa ut. Vart är du? Här är jag. Fan. Hoppa på då. Vänta, kan du hoppa på i min bil istället? Nej, hej då. Okej, nej, jag vill åka motorcykel. Nej. Hoppa på då! Vänta, fan, kan inte springa. Vem vill ha gratis pengar? No problem. I'll scramble the signal for 1 minute. Va? Oh shit. Man. Operation. Jo, jag tänkte precis fråga vart du var. Kiri, vadå? Nej. Nu ska jag ladda ner.